Frida. Tack, Eddie. Ja, hvordan føles det at være solo? Det känns väldigt bra att vara solo, som omväxling. Men jag vill poängtera att ABBA är inte slut på den där. ABBA fortsätter? ABBA fortsätter, ja. Men du är lite en frigjord kvinna i den här sammanhang? I den här sammanhanget, ja. Jag tycker att det är trevligt att pröva någonting utanför. Jag tror samtidigt, om vi jobbar som personer utanför gruppen så kan det också tillföra någonting positivt till gruppen. Det är klart. Mm. Men gruppen fortsätter som grupp. Och vill de andra i gruppen också lave soloplattor? Är det planer om det? Ja, Agneta kommer att göra en soloplatta i början på nästa år. Och Benny Björn skriver naturligtvis på nytt material för ABBA. Det tar ju lite tid. Jag kan bara tänka mig att veta när man sitter vid sidan av en som är världens berömd. Hvordan, hvis jeg kommer. Okay. Ville du, når man tænker på, hvad berømmelsen har kostet, vil du så gøre det hele om? Ja, jeg ångrer ingenting. Jeg tycker allt positivt uppväger en del av det som har varit negativt. Och att vara i det här yrket är någonting som är så fantastiskt och har gett mig så mycket glädje. Så jag skulle faktiskt vilja göra om det en gång till i mitt nästa liv. Mm. Men jag ångrar ingenting, allting är bra. Men nu är du ju som svensker kan man säga du kan fortsatt köpa in i supermarkedet utan att du behöver ha någon stand-in. Altså, havde du været amerikaner, så måtte du nok føre et andet liv, ikke? Jeg går ud og handler precis som hvilken anden menneske som helst, og det har aldrig været noget problem. Dessutom bor jeg i Stockholm, som du ved, og der kender folk til os sen mange år tilbage. Vi har jo boet der, om ikke hele vårt liv, så næsten. Så vi ses ikke som nogle stjerner på samme sätt som man kanske gör når man kommer ut till England eller Tyskland och så vidare. Du har barn? Jag har barn, ja. Jag har två stycken, en son som är 19 år gammal och en dotter som är 15. Och vem är pigen? Det är en pige på 15. Ja, just det. Vem är hennes idoler? Mm. Jag vet inte om jag vågar säga det. Om du lovar inte berätta för henne att jag talar om det. Okej. Hon gillar Donna Summer väldigt mycket. Det är en av hennes favoriter, definitivt. Men hon har väldigt bred musiksmak och tycker om hemskt mycket annan musik också. När du nu ska göra solokarriär vid sidan av gruppen och arbeta där i gruppen, så må det ju ta ännu mer av din tid. Det vill säga att du har meget lite tid till familjen. Nej, jag har inte så mycket egentligen, eller jag kan rättare sagt lägga upp det på ett sätt som är bra för mig både privat och i arbete. Och dessutom är mina barn så stora nu så att de behöver inte samma uppmärksamhet som för några år sedan. Och ABBA jobbar ju inte sådär väldigt mycket nu. Vi är ju mest i studion och spelar in skivor. Det innebär att den myckna tiden som blir över kan jag dela upp på mitt eget solojobb då och på familjen utan att någon del tar skada, tror jag. Opprinnelig så är du norrman? Ja, jag är född i Norge. Och hur länge bor du i Norge? Två år. Nå, ja, det är ju inte så länge. Nej, det är inte så länge. Men vi ska nämligen